kör på lite med juniortiden. Ja. Mitt i det, eller slutåret. Ja, det är ju sluttampen nu. Sista året. Ja. Så 17 år kom upp och du sa det att det var som att börja om från början nästan. Ja, det blev ju det. Det var att hoppa på ett nytt tåg och börja om. Så har man fått jobba sig upp. Vi går tillbaka till när du var 17 år. Fick styrning, vad fick du köra för? Var det division 1-tävling eller var det någon juniorserie då på den tiden? Ja, division 1 var det jag fick åka. Det var där man fick börja. Ja. Sen vet jag inte om Elite B kom in något år efter det eller vad. Så jag både och. Mm. Och det ledde till att jag fick åka bägge dem och sen... Det var lite bättre motstånd. Ja, det var ju lite tuffare där då. Mm. Och sen hoppade man på Allsvenskan och åkte där i... Vilka började du i Allsvenskan för där, var du? Var väl Västervik. Var det Västervik? Var det. Ja. Jag var väl där i 3 år. Mm. Okej. Okay. Ja. Så jag var med dem nu upp till guldet då. Så fick man börja om på en ny klubb där. Ja. Och blev det Nässjö. Ja. Det var, ja just det, du fick välja här nu inför det här året på år kvar i Västervik. Du åkte ju för Dackarna i Elitsen och Västervik i Allsvenskan. Ja. Så det var lite om man skulle vara hemma, hemma i Måla eller Västervik. Ja. Men jag är nöjd att det blev Måla. Jag trivs bra och bra folk omkring. Framförallt så måste man säga att du ser ut som att du trivs jävligt bra på banan i Måla, eller? Ja. Nej, men det hela konceptet är ju bra. Ja. Det är fin bana, det är bra folk i depån. Mm. Vi är tajt lag, vi jobbar en bra gemenskap. Mm. Är banan annorlunda i år än vad den var mot i fjol? Lite. En bana är väl aldrig exakt likadan efter ett år. Ja. Det är en vinter som jag spökar och det blir väl aldrig helt hundra. Ja. Men den är likadan upplever du hela tiden, är det det som är nyckeln? Ja, vi har en bana som vi vet när vi har hemmamatcher att den kommer se ut så här. Mm. Så vi förbereder. Det har varit ett speciellt år i år för det har inte varit någon regnmatch. Nej. Då ställer vi till lite grann för hela laget. Peppa. Nej, men det är skönt att vi har klarat oss ifrån dem så länge som vi har. Mm. Vi har haft en fantastisk sommar och fint väder på hemmamatcher med. Vi tittar på framförallt i juniortiden här så är tredje året rad nu. Du är med och slåss om guldet för att bli svensk juniormästare. Det är, när det här programmet visas så är det sista programmet är det samma dag som JSM-finalen går. Vi har varit med och sett när du tog fullt upp i Hallstavik. Ja. Och finalhitet kvar för att bli svensk mästare. Ja. Fick välja bana. Ja, sen var det en andra plats. Ja, men den kändes som att du var nöjd med den andra platsen ändå där och då. Man fick stå på pallen. Det var skönt det. Ja. Nu var det ju värre när man var i Avesta. Tog fullt i grundomgång och sen var det final hit och kom 4. Ja. Bara gå till omklädningsrummet och tjua en stund. Jag mötte dig Joel, så jag såg din besvikelse och har full förståelse för det. När man var tvåa då vill man vinna nästa gång. Det är då man ska köra upp en mikrofon. Fråga hur det känns. Det var ju något så konstigt så att 4 stycken skulle få priser då. Du vill ju inte gå ut där och någon som kommer och säger, men gå och hämta dem. Nej, så det gör jag inte. Varför ska man ta ut 4? Nej. Det är 3 på pallen. Ja. Så enkelt det är. Den är ju aldrig nöjd som står där som 4. Nej, så kommer sist i finalen. Nej. Alltså om det har varit 4 pallplatser, då är det ju en sak. Men nu är det 3 pallplatser. Så att, hur känns det nu då inför den här JSM-finalen? Känns det att axlarna är tunga? Eller ska det bara bli roligt? Nej, men det blir nog bara bra. Jag gillar banan där. Ja, men den trivs jag helt okej på, så det blir nog bra. Ja. Det är bara att försöka hänga i, plocka 14 poäng i gång så man kan spara en pinne här till finalen kanske. Det vore skönt. Ja. Nej, men det blir tufft. Många bra med. Vi pratade om att det var inte så viktigt att vinna ungdoms-SM. Hur viktigt är det att vinna JSM?
Nej, men JSM är ju... Det är ju snäppet större än ungdom, så det... Man vill ju alltid avsluta sin... Ja, vad ska man säga? Ja, det är ju sista chansen att bli svensk juniormästare. Ja, man vill ju alltid ta den chansen. Och jo, det går inte under om du inte tar den. Nej, så är det ju. Det får ju bara tiga på och försöka på senior sen. Ja. Och du har ju ganska mycket att leva upp till fjolårets senior-SM. Ja, det var ju fantastiskt. Kväll, det var ju så här, det var ju så inför sista hitet i grundomgången så var det så att ja, men slår han honom, eller när man pratar svenska, men den ena slår röd blå så kommer du bli sjua för åka där, och det gjorde han. Ja. Så det var bara 6 eller 7 poäng och då tog så du blev sjua och fick gå ut där och kom tvåa i det hitet, tog statten med för mig. Ja, det var ju Kim Nilsson och Jonsson och Lahti, tror jag. Kan det ha varit, det stämmer, ja. Och så, men Kim hittade ju runt alldeles för bra i Avesta. Så är det. Så han har ju kört ett antal varv, så han tog ju sig till finalhitet istället. Ja. Men det var ju väl med i sig, så det... Ja. Det, men sen är det ju alltid roligt att vara där själv. Ja. Det är ju så. Ja. Efter dagen innan där man körde juniorerna. Slog ju Jonsson där i alla fall. Han är mångfaldig svensk mästare. Ja. Ja, det var härligt. Och en sån man såg till väldigt mycket när man var liten. Men det var ju, ja, det var ju. Körde ju måla också många år, så att det fanns ju alla möjligheter att se. Ja, men det var ju så man pratade med redan när man var 8-9 år. Ja, och sen förslår han då. Ja, det var speciellt. 10-12 år sedan. Ja, visst, jag förstår. Så att, men ja, du har ju kvalat in till båda finalerna också. Så att... Ja. Alla kvar junior. Ja, det är ju... Men du kvar... Nej, det blir ju... Ja, vi får vara glad vi får ihop 16 förare, tyvärr är det ju så. Ja, i SM-finalen på gränsen det nästan, tror jag. Ja. Det känns lite så, tyvärr. Ja. Sitter här nu så du precis hemkommen ifrån Polen också. Ja, för att du kört JVM där. Du fick inget kort där med wildcard, men du har ju verkligen visat att du är värd ett. Jag missunnar inte Filip Hjelmlande, men när man tittar på finalen så finns det ett antal... Andra som inte skulle ha haft istället, eller en Filip då, jag menar, han tysken, jag vet inte vad de har hittat honom någonstans till exempel. Är det bara för att det ska vara med en tysk kanske? Ja, det kan vara. Han var inte speciellt vass, så att det... Nej, men det var ju några där. Alltså det är inte de 16 bästa juniorerna i världen som körde. Men risken är väl varför man försöker dela upp... Ja, men det har spridning på att då blir det fel. Ja, det blir det fel. Risken är ju att det hade varit 16 polacker det kan Ja, det... ja, men då är det de 16 bästa. Ja, bästa. Ja, så är det. Det är så. Men så då har du ju... hur det verkligen ser ut. Jag menar en polack som kanske är 4-5 i världen som får stå utanför. Och för att det är en sån här tysk som är kvar för att ska ha spridning. Det är inte rätt heller. Nej. Men så det är ju stora GP också, är det ju så. Ja. Det är ju inte... Nu tycker så det är ju inte VM på riktigt egentligen. Nej, så är det inte. Det är så är det. Men det... Tyvärr är det så att de vill ha... Men det har gått bra för i alla fall, och det är kul. Ja. Ja, det måste du vara nöjd med det då, båda tävlingarna, eller framförallt den från igår. Ja, nej, men gårdagen var ju fantastisk. Ja. Och för den som inte... har inte jag sett den. Nej, jag har sett då det. Alltså, du var inte långt, men lite tur. Med en omstart, en kullkörning någonstans där, så har du tagit dig till en final också. Ja, jag får hoppas att du får åka sista också då. Ja, det är att hålla tummarna för att åka den sista. Ja, men Dan Bewley som kom trea i hela tävlingen. När det hittet du ledde, det blomstrat, det låg han sist i. Ja. Och hade han tagit en nolla där som då det var i den situationen, så hade han kanske inte ens tagit sig till semi. Så små är marginalerna. Ja. Så är det. Ja. Det är spiroen där. Ja, men så är det. Det är väl idrott allmänt kanske, att marginalerna gäller håll lite tur också. Ja. Men det räckte ju. Jag klarade mig in till en semifinal och tyvärr räckte inte hela vägen där. Nej. Förhoppas du får chansen i sista att det är nere i Prag också, eller Pavel Dobis sitter nere i Tjeckien. Ja, nej, det är väl bara sitta och vänta. Ja, det gör vi. Ja, det är ju tråkigt att säga så med, men tråkigt när en annan är skadad. Det är en kollega på banan. Så men så kommer det alltid vara i speedruns värld. Ja, och sen vill man ju självklart köra själv, så det är det. Ja. Innan vi går vidare så måste jag ställa frågor bara, för jag fick inte med förra. Du har vunnit 2 grundtävlingar i JSM,
och inte vunnit något av finalen. Vad tycker du om finalhit? Det är självklart surt när man har gjort en grundomgång som är så bra som den är. Men för när sen... du blev ungdomsmästare så var du ju rakt tävling då. Ja. Skulle du vilja ha rakt tävling även i ISM? Nu är du ja, din det... sista chansen. Men... jag fattar inte riktigt grejer med finalhit riktigt. Du möter alla. Du möter alla i grundomgången. Mm. Du har mött alla varsin gång. Mm. Det är endast till för publiken. Ja. Ja, men det är så. För jag menar, det är okej, okay, vi tar vår team som vann sist. Och jag menar, jag missar inte honom. Men här är en TT och en vurpa, visserligen i ledning så här, men det ingår ju i sporten också. Ska det är lite som att få ett par andra chansen extra då för att ta sig till. Och det, Joel Andersson, den här mannen över det i Hallstavik, så hade han likadant. Han tog sig vidare via andra chansen där då, eller sista chansen heter det. Ja. Det är en livlinje man får där, så att... jag säger skrota finalhitet är det sämre, och då tror jag du skriver under på. Ja, nej, men det ska det vara, så ska det vara redigt. Då ska det vara med två semis och sen ska det vara hela vägen. Mm. Det ska inte vara en grundomgång och sen bara ett finalhit. Det tycker jag är fel. Ja. Mer GP-stuk i sådana fall då, om det ska vara något finalt. Ja, men det är bara att kolla som vi säger junior-VM, då har du... grundomgången, sen har du... Men det är en deltävling. Det är en deltävling. Du sov nära Drabik. Han hade ju lite tur igår att han vann finalhitet. Ja, han hade ju tur med att det blev... Eller tur, att det, tur han... Ja, du förstår. Ja, men han hade ju tur att det blev omstart om man säger så då, va? Så, jag menar, då, det är ju samma sak där, för att han missade ju... Och sen när det blev omkörd, då vann han ju det då istället. Så att han hade lite tur. När det är en deltävling har jag inga problem med att det är så som det är i GP. Men här, när det är en enda tävling... Mm. Nej, men det tycker jag. Jag har ju ältat det här jättemycket, så det borde jag egentligen inte tagit upp. Men nu hade vi Jola som har verkligen råkat illa ut för det på två gånger. Ja, jag har varit med om att. Ja, verkligen. Det passade verkligen. Ja. Mm. Nu, förlåt Hulken. Ja, det är lugnt, jag tror inte jag blir så brett här ändå. För det är inte så lätt att se in i framtiden som 21-åring. Nej, det är inte. Men lite plan har jag. Men nu blir du senior nästa år. Mm. Det är lite så, nu försvinner de här juniorerna. Men du brinner för det du vill hålla på med i alla fall. Ja. Det är ju det jag vill leva för. Ja, så det är ju en bra plan det. Mm. Ja. Mm. Nej, men jag vill ju se framtiden. Det är inte uppfattat tjurigt, menar jag. Nej, det hjälper inte. Det blir man inte bättre av. Mm. Det är bättre att försöka tagla sig igenom. Man är alltid, det är som ett vanligt jobb. Man har medgångar, man har motgångar. Mm. Det är bara att bita sig på äpplet och jobba på. Mm. Tjurig smålänning. Elvis smålänning, säger man. Ja, det är ju så. Ja, men du var ju i Polen igår. Som jag förstår det så fick du riktig medsmak för det. Det gick bra i Polen och det är väl det som är tanken att åka i Polen nästa år, gissa på. Som blir senior. Ja, man... Vi har väl hoppat lite där med utomlands i år. Vi har haft så mycket, eller har mycket med junior. Mm. Det är EM individuellt och... lag och nordiska VM och så jag har haft två lediga helger i sommar. Ja, okej. Okay. Sen har det bara varit fullt hela tiden. Ja. Och det är så resten ut nu med. Och det kanske, det hade du haft Polen också då, så hade det blivit kanske för mycket. Då hade du kanske spytt på speedwayen i augusti månad, tyckte att det varit alldeles för mycket, så att det kanske... Ja, men det kan ju bli skynda långsamt. Ja, ja. Men nu när blir senior så... Ja, då måste du hoppa in med någonting. Mm. Du har ju inte juniorerna, då blir inte världsmästare att åka tisdag, torsdagar bara i Sverige. Nej, jag måste åka, åka nu utan. Ja, just det. Ja, men det är så. Hoppa på ett tåg till utomlands. Mm. Visa upp namnet utomlands framför allt. Ja. Då säger vi det till alla sportchefer blir det ju i Polen, England, Danmark. Ja, till hösten ringer honom. Jag tar det på polska. Man förstår inte svenska. Ja, just det. Ja, men det finns väl Google Translate. Chippy. Men det såg jag någon som blev intervjuad. Jag kommer inte ihåg om det var... Jo, det var Hansen var det. Så hon som intervjuade... Du kan lite polska. Varför? Ja, men Speedway är ju Polens hemland. Ungefär, eller inte hemland, men det stora. Det är ju bra att kunna det, och det tror fasen. Mm. Så det är bara att sätta det och öva något på polska. Nej, jag håller mig till engelska när så. Det funkar. Ja. Ja. Den är bäst så. Ja, men... De lär sig mer och mer i Polen nu, tycker jag, engelska. Ja, nej, men de är... Men tänker du med Polen egentligen så här, det är ju intressant, för många vill ju... Ja, ska åka extraliga, men risken... Skriver man på ett kontrakt med extraliga så att man inte får åka något? Nej, men det är väl det som är risken. Vi säger, har inte haft något polskt kontrakt innan och går på ett extraligan där då. Ja. Det kan ju bli att man blir låst och blir stående. Mm.
Man vet, det är ju 8:e gubben i Polen, så där får du åka ner och bara stå i depån och hålla på. Ja, just det. Får du något betalt för det då direkt, eller? Ja. Det är resan, ja, i stort sett. Det är betalt, det är ja. Helt okej det med, men... Ja. Jag har inte lust att åka 15 timmar för att stå och kolla stå tidigt på, så kul är det inte, nej. Nej. Eller kul, men det är roligt, det är Spielberg, du kanske bättre åka i Liga 1 istället då för att åka hela tiden. Ska jag åka 15 timmar, då ska jag köra också. Ja. Mm. Det är så, då är det bättre att gå ner på andra divisionen och få fasta tävlingar. Ja, var garanterad helt enkelt att här kommer och marknadsföra jag ditt namn. Och då kanske man inte ens ska åka i topplag. Nej, det gäller först, det är väl bara att komma in på marknaden och visa att här kommer jag. Mm. Det är väl så. Och du var på skyltfönster igår? Ja, nej, men jag gjorde ett bra resultat. Ja. Alltså det... Jag menar, det är många polacker, alltså säg den sportchef som inte har tittat på den tävlingen i Lesno, eller om han är där på plats, eller om han tittar på datorn. Jag får munkafing och allting här, Nej, men det är så, det är klart att du måste vara på plats. Det är klart att det är ju, de vill ju hitta det här fyndet som kan leverera till nästa år för dem, för att de ska vinna tävlingar. Ja, nej, men så det är så. Litar ju... Lika många för som vi är lite klubbar. Mm. Ja. De jagar lika mycket dem. Ja. Så att klart att vi... Ger de sig till känna eller sitter de som scouter bara på läktaren? Nej, jag vet inte hur de gör faktiskt. När jag är där så då är jag bara inne i mitt. I din bubbla. Ja, man har inte tid med något annat. Nej. Ja. Det är väl att kolla lite snett på en grid girls, men mer så hinner man ju. Nu får du helt... Så du är för i alla fall. Ja, det måste man. Paraplyflickorna. Ja, det måste man checka in lite. Hinner man kolla på dig i det momentet? Nej, inte i start, men då är ju 2 timmar innan match. Då hinner du njuta lite. Så där får du klippa bort, Ulke. Ja. Nu är tiden ute egentligen, men jag gissar på att målet är inte bara att åka i Polen, det är att åka GP också givetvis. Det finns där framme, va? Ja, det är ju, måste ju börja någonstans. Sen, man får ju ta de där små tappstegen under tiden som jag har jämt pratat om. Ja, just det. Att titta fem år fram i tiden är ju en evighet givetvis, va? Men om 5 år så kanske det är självklart att åka GP sen. Ja, det kan ju vara så. Ja. Att ta små steg varje år. Ja, jag är mycket för de där små stegen. Ja. Jag vill inte hoppa upp för trappan och trilla ner sen. Nej, just det. Det har vi sett en och annan som har gjort. Ja, men det blir så jobbigt för en själv att klättra sig upp igen. Ja. Då är det bättre att ta små steg hela tiden och njuta av stunden man är med. Mm. Mm. Smart. Du ska ha en lång karriär. Ja, det är så. Slow grade. Ja, precis.